som är Markus Wiechert från Sverigedemokraterna som får ordet framförande. Varsågod. Tack, herr talman. Vi debatterar idag tre betänkanden bestående av ett antal migrations- och invandringsrelaterade motioner från den allmänna motionstiden. Motioner som på allvar berör vår tids kanske största utmaning för rättssäkerheten och som påverkar de förutsättningar kommuner och landsting har för att fullfölja sina uppdrag. Det handlar om vårt lands kanske viktigaste frågor för framtiden. Egentligen är det svårt att tala i generella termer om migrations- och invandringspolitiken i Sverige, då spannet är mycket brett. Men jag skulle trots allt vilja inleda mitt anförande med några mycket enkla konstateranden. 2012 beviljades 111 090 uppehållstillstånd i Sverige. 2013 beviljades 116 587 uppehållstillstånd. 2014 beviljades 110 610 uppehållstillstånd. Bara sedan 1980 är det snart hela 2 miljoner uppehållstillstånd som har beviljats i Sverige. Om man ser till kostnader för detta i termer migration utgiftsområde 8, eller för den delen det väldigt nära sammankopplade integration utgiftsområde 13, så får man upp kostnader som uppgår till 14,6 miljarder för 2012, 18,7 miljarder för 2013, 27 miljarder för 2014. Och det här är alltså tidigare siffror på endast direkta anslag hämtade ur tidigare budgetdokument. Det tar alltså inte hänsyn till merkostnader i termer av välfärdssatsningar, välfärdsförbrukning etc. 27 miljarder som var kostnaden för 2014 är en enorm summa pengar. Detta motsvarar nästan hela Sveriges hälso- och sjukvårdspolitik. Eller som motsvarar nära på hela anslagen för garantipension, för ålderspension och efterlevande skydd för vuxna tillsammans. Eller så kan vi mer än fördubbla hela det månatliga barnbidraget. Trots dessa summor har regeringen i sitt budgetförslag aviserat för att ytterligare öka anslagen för detta och kommande år. 2015, 34,2 miljarder. 2016, 38,6 miljarder. Och 2017, hela 40,8 miljarder. När jag nu står här skulle jag vilja ta tillfället i akt att fråga resterande partier. När är det nog? Var går gränsen för dessa kostnader? Ska decemberkartellen få fritt höja skatter och samtidigt rasera vår välfärd? Eller är det dags att backa bandet och se till sitt ursprungliga uppdrag? Att värna och skydda om våra egna medborgare. Ni får inte glömma Sveriges hemlösa, våra fattigpensionärer eller våra sjuka. Vi måste börja återuppbygga vår egen välfärd igen, och det kan jag lova er att era väljare också tycker. Herr talman, tidningsrubrikerna och flertalet uppmärksammade artiklar talar sitt tydliga språk. I Expressen, Dagens Samhälle, Dagens Nyheter, Svenska Dagbladen och många andra tidningar är det uppenbart att fler håller på att vakna. Fler, till och med gamla miljöpartister, socialdemokrater och moderater, tar till sig det vi sverigedemokrater har sagt så otroligt länge. Och fler väljer att tala ut om vad som kan leda till välfärdsstatens sammanbrott. Politiken på migrationsområdet har havererat totalt. Och vi står inför en svår uppgift att lösa det problem som uppstår som en direkt konsekvens av många års vanstyre. En svår uppgift som dock inte är omöjlig om ni här inne bara valde att ta till er det uppenbara. Lik tidigare följer 7 av riksdagens 8 partier plikttroget den politiska korrekthetens tecken. Resultatet är som alltid ett hårt slag mot det svagaste i samhället och höga ekonomiska och sociala kostnader för hederliga medborgare. Herr talman, precis som tidigare finns det dock röster som hävdar att den arbetskraftsinvandring som vi ser idag skulle gynna svensk ekonomi och Sverige som land.
Att exporten skulle öka eller att mängder med nya företag startas som en följd av den förda politiken. Det finns dock ingenting som säger att så är fallet. Och det saknar någon som helst grund. Om dagens politik försvarades av ideologiska skäl skulle det vara en sak. Men som det ser ut nu så ger det ett löjets skimmer då det ska försvaras med icke-existerande fakta. För att vara någorlunda seriös i denna fråga är det tydligt att vi behöver göra arbetskraftsinvandringen behovsprövad istället för den fria arbetskraftsinvandring som nu gäller. Sverige har idag cirka 400 000 arbetslösa som säkert inget heller vill än att ha ett jobb att gå till och kunna försörja sig själva. Dagens regelverk gör att dessa inte bara måste konkurrera med andra arbetslösa om jobben, de måste också konkurrera med hela vår omvärld. Vi säger nej till lönedumpning och vi säger nej till orimliga arbetsvillkor. Med detta säger vi inte nej till arbetskraftsinvandring som helhet. Det är företag eller verksamheter som är i behov av specialkompetens som efterfrågats på den inhemska marknaden ska naturligtvis också kunna vända sig utomlands. Herr talman, anhöriginvandringen är ett av de tre betänkanden som vi idag debatterar. Och det är som bekant en av de största invandrargrupperna vi har idag. Och vad som är glädjande är att fler partier än vi motionerar om förslag som syftar till att se över och skärpa regelverket för denna grupp. Av de nästan 2 miljoner uppehållstillstånd sedan 1980 som jag tidigare nämnde så har cirka 40 000 uppehållstillstånd beviljats varje år mellan 2012 och 2014 när det kom till denna grupp. Över 42 000 uppehållstillstånd under 2014 för att vara exakt. Problematiken kring anhöriginvandringen är idag tudelad. Dels handlar det om vilket regelverk vi vill ha för det som vill flytta hit. Och dels handlar det om vilka förutsättningar som ska krävas av den härboende individen. Enligt Migrationsverkets hemsida finns det tydligt angivet vilka icke-regler som idag finns. Citat. Du har rätt att få uppehållstillstånd om du är gift, har ingått registrerat partnerskap eller är sambo med någon som bor i Sverige. Slutcitat. För det första är uppehållstillstånd ingen rättighet som anges på hemsidan utan det är en möjlighet. Att få sin ansökan prövad, precis som samma sätt som vi värnar asylrätten, är däremot en självklarhet. Med nuvarande regelverk är den är idag så öppen och så generös att det knappast är något oväntat att Sveriges invandring är extrem. Och det är vida känt runt om i världen att det är till Sverige alla ska. Man kan fråga sig varför. Varför väljer man just Sverige? Är det vårt fina väder eller närheten till deras grannländer? För det andra har vi flertalet följdmotioner till tidigare propositioner eller i tidigare propositioner ifrågasatt hur ett samboförhållande kan verifieras. Den andra delen av problematiken rör vilka krav som ska ställas på den härboende individen. Enligt nuvarande regler står citat. Den person som du ska bo med i Sverige kan omfattas av ett så kallat försörjningskrav. Kravet innebär att han eller hon ska kunna försörja sig själv och ha en bostad av tillräcklig storlek och standard som ni kan bo tillsammans i när du flyttar till Sverige. Slutcitat. Observera att den här boende ska kunna försörja sig själv, men den som kommer hit då? Är det verkligen rimligt att nyinflyttande anhöriginvandrare ska kunna nyttja våra trygghetssystem fullt ut på samma sätt som en svensk medborgare? Vi tycker inte det. Och det är dags att införa riktiga försörjningskrav även på det som kommer hit. Självklart ska kärleken kunna sträcka sig över nationsgränserna. Och självklart ska den också återförenas i Sverige. Eller ha den möjligheten. Men vi tycker det är rimligt att den som lever här först ska kunna stå för sin egen försörjning. Och sen anhörigas kostnader. Utan att belasta den svenska välfärden. Det är trots allt ett eget val man gör. I vår partimotion, En ansvarsfull invandringspolitik, har vi lämnat förslag på hur man kan reformera och skärpa reglerna för anhöriginvandringen och göra regelverket mer rimligt. Samtidigt som vi fortsatt möjliggör för att anhöriga ska kunna återförenas.
Jag skulle vilja nämna några av dessa förslag. 1. Den härboende personen ska påta sig fullt försörjningsansvar för den anhöriga under en initial femårsperiod. 2. Den härboende personen ska inte ha mottagit försörjningsstöd under en 12-månadersperiod som föregår tidpunkten för ansökan. 3. Den härboende personen ska inneha en gällande sjukförsäkring som täcker alla de risker som svenska medborgare täcks av i egenskap av medborgare och som omfattar såväl anknytningspersonen som dennes familjemedlemmar. 4. Den härboende personen får inte vara dömd för våld eller hot mot en partner de senaste 10 åren. 5. Den härboende personen ska kunna erbjuda en bostad av rimlig storlek. Vi har sett hur en sverigedemokratisk politik på detta område har blivit verklighet i våra grannländer. Tack vare att era systerpartier har börjat fundera kring den rådande situationen. Varför skulle inte vi också kunna höja åldersgränsen i partnerbaserad invandring till 24 år i enlighet med dansk modell? Eller inrätta mer eller mindre självklara krav som det jag nyligen nämnde? Det, herr talman, är för mig en gåta, men jag hoppas naturligtvis att det utspel som är i rätt riktning också får verkan i reell politik. Jag tänkte även påtala något som ligger mig och säkert många andra migrationspolitiker varmt om hjärtat, nämligen flyktinghjälp. Människor flyr för livet från problemområden för att de inget hellre vill än komma åt någonting som vi ofta ser som något så självklart. De vill åt fred, frihet och trygghet och de flyr till grannlandet för att få sin säkerhet. Herr talman, de flesta flyktingar behöver inte ta sig hela vägen till Sverige för att komma undan en konflikt. Trots detta fortsätter svenska debattörer att tala om invandringen till Sverige främst som en solidarisk gest mot flyktingar. För att mäta sin samvetstyngda sinne väljer man alltså att blunda för den verklighet och för de verkliga problemen som sker bortom Sveriges gränser. Men snälla kära kollegor, öppna ögonen. Världen består av mer än bara Sverige och den dag ni inser detta kommer fler människor att gynnas av svensk välvilja. Hela vårt nuvarande asylmottagande måste reformeras. För att vi ska kunna upprätthålla något så självklart som rätten att kunna söka asyl så måste vi också ha långsiktigt hållbara regler. Asyl ska endast beviljas åt de som uppfyller kriterierna i Genèvekonventionen samt åt ett antal kvotflyktingar som erbjuds asyl enligt avtal med UNHCR. Naturligtvis ska undantag kunna göras men i normalfallet är dessa två punkter det som ska avgöra en asylprövning. Vi måste även inrätta skärpningar mot asylfusket. Detta exempelvis genom att kräva identitetshandlingar för att få sin asylansökan prövad samt att illegala invandrare som vistas i Sverige omgående ska avvisas. En annan viktig aspekt är att Sverige ska efterleva den så kallade Dublinförordningen. Enligt Migrationsverket är det cirka 70% av alla flyktingar som når Sverige landvägen via ett annat EU-land. Ytterligare ett antal via flyg. Ändå är det drygt 17% av alla asylansökningar som avgörs i enlighet med förordningen. Att ta ett solidariskt ansvar är det många här inne som talar om. Men ansvar tycks ta slut så fort det inte handlar om flyktinghjälp i hemlandet. Man skryter om en hög biståndsbudget samtidigt som det inte finns något annat EU-land som tar så mycket från biståndsbudgeten som Sverige för att bekosta flyktingmottagning. Detta är något Sverige har fått stenhård kritik som jag och Sverigedemokraterna delar. Herr talman, avslutningsvis skulle jag vilja säga att jag står bakom samtliga SD-reservationer men yrkar för tidsvinnings skull bara bifall till reservation 1, 4 och 13 i SFU 11 samt till samtliga SD-reservationer i SFU 12 och 13. Tack. Tack så mycket för det. Och på Markus Wiechels anförande så har replik begärts av Mikael Cederbratt, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Alliansregeringen införde 2010 försörjningskrav och argumenten för det var att det bedömdes skapa drivkrafter för jobb. Och det är bra både för de som
så att säga, är anknytningsperson, men också för att anhöriga ska komma till lite mer ordnade förhållanden. Skälet till försörjningskravet är inte att minska invandring utan att ge bättre förutsättningar. Och det har vi då skrivit i vårt, så att säga, bakgrunden till varför vi tycker att man ska se över försörjningskravet. Att vi vill bibehålla en hög, generös invandrings- och asylpolitik. Den här frågan ställde jag i mitt anförande till Markus Wiechel, men jag kunde inte riktigt uppfatta att jag fick ett svar på det. Och eftersom det är så att ni är väldigt tydligt och hårt under många år drivit att ni ska minska invandringen med 90%, så står det ju bjär kontrast till vårt skäl till försörjningskrav, och därför skulle jag gärna vilja ha en kommentar om det. Tack. Tack så mycket. Markus Wiechel, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, herr talman. Ja, vi vill minska invandringen med 90%. Det har vi stått bakom tidigare och det står vi fortfarande bakom. Ni införde försörjningskrav, men problemet är att det finns så många undantag som gäller ju nästan inte. Och som allianspolitiker så kan jag tycka att ni kanske borde stå för en mer arbetslinje, om ni dessutom ska koppla det till den arbetskraftsinvandring som ni har talat om. Och jag gläds av att få höra här att ni faktiskt vill fortsätta ha en generös invandring till Sverige. Nej, jag gläds inte av det faktumet, men jag gläds av att ni faktiskt är raka och erkänner det med tanke på de utspel ni gör, så att inga väljare ska komma och känna sig lurade. Det är trots allt så att det finns ju väldigt många som tror att ni verkar gå i en sundare riktning och vilja skärpa invandringen, strypa invandringen till Sverige tills att, åtminstone tills att man har lyckats klara av de problem vi står inför idag. Och jag vet att Mikael Cederbratt talade i sin anförande om alla de här människorna som kom till Sverige genom arbetskraftsinvandring. Och det stämmer att det är väldigt många som kommer, men det finns ju andra problem som är kopplade även till det. Vi har 230 000 lägenheter saknas till exempel. Trångboddheten blir värre. Och vi har 400 000 arbetslösa i Sverige som inget annat heller vill än att gå till ett eget jobb. Och nu måste de konkurrera med övriga världen. Hur går det ihop, Mikael Cederbratt? Tack. Tack så mycket, Mikael Cederbratt. Moderaternas slutreplik. Herr talman, jag måste böja på huvudet i respekt över Markus Wiechels, att han inte svarar på min fråga. Pratar om precis allting annat men svarar inte på min fråga. Ni vill minska invandringen med 90%. Har man det målet, då bryter man mot konventioner som både Genèvekonventionen och som Europakonventionen mot mänskliga rättigheter. Samtidigt så ställer ni er bakom vårt ställningstagande vad det gäller och skälen till varför vi vill se över försörjningskravet, att bibehålla en generös asyl- och invandringspolitik. Hur kan man ställa sig bakom någonting när man samtidigt säger 90%? Antingen så står ni inte för 90% eller så står ni inte för en generös invandringspolitik. Och då måste jag undra, hur i all världen ställer man sig då bakom? Tack, herr talman. Tack så mycket. Markus Wiechel, Sverigedemokraternas slutreplik. Tack, herr talman. Jag vet inte vilka konventioner det är vi skulle bryta mot. Vilka konventioner är det våra grannländer bryter mot som Sverige skulle ha tecknat? Jag ställde faktiskt den frågan också till ansvarig minister tidigare, och svaret att döma så skulle vi inte bryta mot några konventioner. Möjligtvis skulle man bryta mot den politik som man har valt att föra i Sverige idag, men det är inga internationella konventioner. Och nej, vi vill inte fortsätta med den politik som förs idag. Vi vill ha en striktare migrationspolitik. Det är inget konstigt med det, och jag ser egentligen inte varför våra ställningstaganden idag skulle göra någon skillnad på det. Tack. Tack så mycket. Då är replikskiftet avslutat. Vi får